I don't know, jag står och campar. Okej, vi går till nästa här, Inge, kom. Marking you safe zone. Enemy UAV overhead. Och se oss på UAVs. Yes. Jag skjuter en bakifrån sniperad. Fuck. Sniperad. Åh, det var därifrån vi kom. Den är svår. Vi kan ju. Det är death race att springa dit. Mm. Han som sköt mig. Ja, det var därifrån vi gick ut. Där var. Det här typ alltså. Campa här, Mattias. Jag tänker att någon kan försöka hoppa ner här bredvid. Jag kommer vilja picka ut här till vänster om lovratten. Nu är det. Tänker man gå nära den kanten, springa längs kanten. Ja, jag är typ. Mikael. Och där. Mikael då. Ska vi gå mot resten? Ja, gå mot resten. Gå mot resten. Där. Jag är med dig, men... Han är där. Han dog direkt. Ja. Jag går resten nu. Yes. Tackar. Vi måste framåt lite, men vi kan inte hålla oss nere. Nej. Det är 40 sekunder, det är långsam jävel, så vi kan chilla lite igen. Där uppe ser jag folk i alla fall. Springer där ena laget, det är nog det andra. De krigar uppe. Håll oss ner. Yes, ja, jag siktar på dem mot dem. Jag siktar på dem till vänster. Så ingen, jag siktar mot dem till höger. Jag har sprungit sig närmare. Gå inte närmare, gå inte närmare. Stanna här. Ja, men jag är här så de inte... Vi är helt okej. Kör. Det här är awkward som fan alltså. Jag måste röra mig fram. Och den där var Mongo. Ett annat team bara, chilla. Eller, va? Jo. Han är ensam. Där. Håll ihop, han är ensam. Han sniper mig. Jag vet inte varifrån. Den är där uppe, jag markerade ju innan. Ja men jag vet, jag såg han inte skjuta. Jag har inte sett honom. Han är där uppe. Han är gasen där nere. Nej. Snyggt. Jag såg han aldrig. Alltså jag såg att du markerade, men jag såg han liksom inte i skottet. Han klickade fram och bara... Oh, en bra. Nice. Jag inte att det var en dramatisk omgång. Med rättsar alltså. Ja, det var nice. Ja, det var det. Måste alltså se reprisen på det här sen. När han sköt mig. Han inte ser det.